jag vet inte. Jag tror han sitter på. Ja, det kände jag. Han flyckte nu. Ja, jag visste. Jag kan säga att detta är det värsta jag har haft på flyga någonsin. Jag tror det. Det värsta är att du har sån jävla strut med mannen. Ja, jag vet fan Pelle om inte han är... Jag känner han gunga. Nej, nej, han sitter fast i bordet. Ja, men du ser ju. Ja, men det är struten som gör det. Ja. Så kan jag ner här nu så. Ska du se vad som händer? Jag tänker hon är helt bra. Det var ju häftigt. Ja, ja. Ja, men jag kan stå och rulla båten så han står stilla här, ska vi se vad som händer. Nu är det jag som har sagt att det är där. Nu är jag låst, va? Där släppte han. Han satt i vägen i båda. Lång backing har du. 100 meter. Ja, men jag menar plöjen. Sen har jag en skjutlängd 30 meter. Och sen har jag 12 meter. Har du fått in skjuten? Nej. Det är inte om skjuten. 30 meter. Det är 38 meter igen. Sen har du. Jag har 12 meter. Känner du några gungningar där nu? Det känns ju som en klok alltså. Det värsta är att man ska inte röra det heller om det är ett rekord. Får inte räkna det då ju. Vad fan är detta jag har på för någonting? Det är ju på det här. Vi har 30 meter, 38 meter. Fan ska jag hålla oss. Ja. Eller? Fan ingen väg här. Nu börjar jag gå till grått. Kör fram. Kör fram. Ja, jag ska inte köra ännu. Ja. Sitter vi fast i vägen? Jag vet inte. Jag har inte en aning. Nu känner jag att, han, att det är fisk ja. I alla fall. Så han, det är ju fisk på alltså. Jag får prova att köra fram lite. Men vet jag, jag kan inte ge mig här för jag smäller spyret alltså. Jag tror att du sitter lite för förbannat i väggen. Det ser jag, han drar ju. Ja, det är jag som kör. Okej. Okay. Det är jag som kör så kommer vi dröjningar. Mm. Vi ska inte laga ge oss ännu, vi ska se vad det är först. Ska du ut linan? Där ska du ut linan och linan. Vilken jävla jord. Hur mycket har du inne? Ja, han vinner linan. Han vinner linan va? Ja. Det ska du inte om man sitter fast. Ja, egentligen inte. Vad har du nu som kommer där? Jag har 50 meter till så. Ja, så mycket är jag inte med. Nej, det är fisk. Det är inget att diskutera. Va? Det är fisk? Ja, det är fisk. Ja, jag står och håller den här bara. Det är backingen du gillar där nu då? Ja, det är skjutlängd. Nej, skjutlängd. Ja, hur lång är den? Den är, jag tror den är ungefär 50 meter. Ja, och nu går fisken upp. Sen har du 10 eller 12 meter huvudlina. Ja, det är lugnt. Nu kommer han.
jävla häftigt. Han satt fast i väggen, gjorde han. Det var precis när det gick över första gången så lyfte det. Du får inte dricka snart så dör. Jag har en jägel kvar. En jägel kvar. Prata inte om dig, du pratar om mig. Fy fan! Jag med. Men du? Ja, och sen, nej, men fisken stiger. Det är det som är intressant. Nu är det bara en, nu är det bara en grej. Ja, jag sa han där, jag sa han. Jag har lång tafs. Jag vill inte veva in tafs, jag vet inte fan hur vi ska göra. Vi rensar de spunnen här på sidan. Oj, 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 vilken toskjävel! Jävla tas, jag. Vilken tosk! Och den flugan. Ja, jag tror jag dör alltså. Jag har fritjobbat. Det är fitt, det är inte det. Kolla in denna såskjävel alltså. Frågan är vad jag har ätit nasrikos för att röka. Kasta min rygg. Han är en sten du. Ja, han är en sten du. Jag med. Åh, så för helvete. Vad händer om jag ser på linan? Då blir jag knäckt. Då ska jag ha något. Jag har något. Vilken toska! Du, den är... Den finns ju inte. Jag tror jag där. Detta måste ju vara världsrekord.